Podcasten presenteras av Mindler, Sveriges största psykologmottagning online. Efter ryske oppositionsledaren Alexej Navalnys död har många frågat sig vad som händer med den ryska motståndarsidan. Navalnys fru, Julia Navalnaya, har fått allas blickar på sig. Kan hon ta över rollen som Putins värsta fiende efter sin man? Russia's prison authorities have announced that the leading Kremlin critic Alexei Navalny has died. A statement online said that Mr. Navalny had felt poorly after a walk and lost consciousness soon afterwards. Alexei Navalny's widow, Yulia Navalny, is emerging as a new political force after she promised to carry on her husband's struggle for a free Russia. The most vocal critic of President Vladimir Putin died in an Arctic penal colony in mid-February. Vi nåddes av beskedet att Alexej Navalny dött i en rysk straffkoloni i norra Uralbergen den 16 februari i år. Nyheten förvånade få. Oppositionsledaren hade suttit fängslad i Ryssland i flera år och har sett som en av president Putins allra största fiender. Fortfarande är omständigheterna oklara om hur Navalny dog, och det är oklart om vi någonsin får veta exakt vad som hände. Men hans fru, Julia Navalnaya, har sagt att det var just Putin som dödade hennes man. I ett uttalande sa hon också att Navalnys rörelse, FBK, vet hur han dödades och även kommer berätta det i sinom tid. Julia Navalnaya gifte sig med Alexej för 24 år sedan och tillsammans har de två barn. Navalnaya har sedan sin makes död sagt att hon ska fortsätta hans arbete. Snart är det dags för den ryska befolkningen att gå till valurnorna, men experter menar att valet redan är bestämt och riggat till Putins fördel. Vad händer med den ryska oppositionen efter Navalnys död? Kan Julia Navalnaya bli Putins nya fiende, och finns det någon chans för oppositionen i det kommande valet? Det här pratar vi om i det här avsnittet av Aftonbladet Daily. Jag heter Jenny Ågren. Och jag har med mig Joakim Karpner, reporter på Aftonbladet. Joakim, välkommen till Daily. Tack så mycket. Joakim, vi kan ändå börja här, tycker jag, med att berätta lite om vad vi vet om Julia Navalnaya. Ja, det vi vet är ju att hon är 48 år gammal. Hon är uppvuxen i Moskva och hon utbildade sig inom internationell ekonomi. Hon var ett tag stipendiat i Danmark. Hon träffade Alexej Navalny 1998 på en semesterresa i Turkiet. De gifte sig sedan 2000 och 2001 föddes dottern Daria och 2008 sonen Sachar. Och hon har i stort sett fram till nu varit hemmafru mer än politiker. Men hon har ju också genom åren stöttat sin make och drabbats av husransakningar och olika saker. Så hon har ju mer och mer hamnat i den här rollen, att hon har förstått mer och mer vad det innebär att vara politiker eftersom hon har levt med honom. Vilken roll har hon spelat för den ryska oppositionen så här långt, skulle du säga? Hon har ju som sagt varit mest en hemmafru, men hon har även innan de här senaste årens upptrappning av repression mot Alexej Navalny och andra oppositionella, så har hon ju framträtt i politiska sammanhang. Och första gången var väl egentligen 2013 när Navalny ställde upp i borgmästarvalet i Moskva. Då stod hon bredvid honom på scen och hon liksom berättade om hur viktigt det är att kvinnor tar hand om familjen, men också att de står bredvid sina politikermän, vilket då inte Putin har gjort. Och sen har hon, framförallt var det ju i samband med när Navalny blev förgiftad 2020 som hon trädde fram som en, vad ska man säga, ja, en politisk kraft i princip, eller kanske mer som en tornado nästan. Hon flög ju då till Omsk där hennes make låg förgiftad på sjukhuset och var ju den som tvingade fram att han
flögs till Tyskland och fick hjälp. Hon skrev ett brev till Putin där hon krävde att han skulle släppa ut det här tyska ambulansflyget, och det skedde sen också. Och sen har hon ju nu sedan maken då dött trätt fram ännu mer, så att säga, såklart. Ja, hon har gjort vissa uttalanden nu efter att han har dött. Vad är det hon har berättat i sina uttalanden? Samma dag som Alexej Navalny förklarade stöd av ryska kriminalvården, så hon var ju då på säkerhetskonferensen i München. Men hon satte sig då, ordnade en snabbt ordnad presskonferens och berättade att jag först funderade jag på att om jag skulle åka hem, men sen tänkte jag att jag måste ändå ställa mig upp och säga några saker här, för det hade Alexej velat att jag skulle göra. Och hon anklagade då Putin för att ha dödat sin make och utlovade hämnd mot Putin. Och sen 3 dagar senare så var hon i EU-parlamentet i Bryssel och släppte då också en video på Twitter, en 9 minuter lång video där hon sa att jag kommer fortsätta Alexej Navalnys kamp. Så ja, hon gick ju då in i rollen som politiker, kan man säga. Och några dagar senare så träffade hon och dottern Joe Biden i Vita huset också. Vad tror du, kan hon bli den nya ledaren för oppositionen? Det är ju väldigt svårt att säga om. Det man kan säga är ju att den ryska oppositionen är väldigt splittrad. De hade ett möte i Bryssel i sommaren 2023 där de pratade ju inte om vad ska vi göra för att störta Putin, för det insåg de i princip att det är nästan omöjligt för närvarande, utan de pratade istället om hur ska vi gå tillväga när Putin inte längre finns vid makten. Men det som ju visade sig då är att Alexej Navalny har ju skapat antikorruptionsfonden som har ju inriktat sig väldigt mycket på att genom åren ordna olika kampanjer i Ryssland, och han hade kontor på många håll i landet. De ordnade också i samband med olika val, så uppmanade de folk att rösta på vem som helst förutom Putin, och det var ganska framgångsrikt de här sakerna som de höll på med. Och nu har ju då Alexej Navalny suttit fängslad i 3 år, och under den tiden så leds ju då antikorruptionsfonden av hans medarbetare som befinner sig i väst. Och de kom inte till det här oppositionsmötet i Bryssel, och anledningen som de uppgav det var ju då att ja, men vi satsar på att ändra, alltså få de ryssar som är kvar i Ryssland att kämpa mot Putin. Och då menar de att den här övriga resten av oppositionen ägnar sig för mycket åt att försöka vända sig till den ryska intelligensian i väst. Så att med tanke på det så är det är väldigt svårt att ena den här splittrade ryska oppositionen. Och möjligtvis kan man tänka sig att Julia Navalnaya, som ju inte har någon politisk bakgrund egentligen, och hon är också ett väldigt känt ansikte i hela världen nu, så skulle det ju kunna finnas en viss möjlighet för henne att ta över. Men det återstår ju verkligen att se. Efter allt som har hänt, finns det en risk att motståndet mot Putin minskar i Ryssland? Vi ska prata mer med Joakim om en liten stund. Vi tar en kort paus. Du har väl inte missat att NHL pågår på andra sidan Atlanten? Hos Unibet ger vi dig schyssta odds och hundratals spelmöjligheter på världens bästa hockeyliga. Dessutom kan du se alla NHL-matcher hos Unibet. Allt du behöver är pengar på ditt konto. Unibet, stolt partner till NHL. För dig över 18 år, stödlinjen.se. Hey Dave. Yeah, Randy. Since we founded Bombas, we've always said our socks, underwear and t-shirts are super soft. Any new ideas? Maybe sublimely soft. Or disgustingly cozy. Wait, what? I got it. Bombas. Absurdly comfortable essentials for yourself. And for those facing homelessness. Because one purchased equals one donated. Wow, did we just write an ad? Yes. Bombas. Big comfort for everyone. Go to bombas.com/ACAST and use code ACAST for 20% off your first purchase.
Om det skulle bli så. Alexej Navalny var ju ändå Putins största fiende, en av dem i alla fall. Har Julia möjlighet då att bli det också? Ja, alltså på ett sätt kan man väl säga att hon redan är det, för att hon är ju en världskändis och hon uttalar ju sig väldigt negativt om Putin. Det är ju också så att i tidigare intervjuer när Julia och Alexej tillsammans har blivit intervjuade av bland annat den ryske youtubaren Yuri Dud, då sa ju Alexej Navalny i det här programmet att ja, du skulle bara veta, min hustru är faktiskt mer radikal än vad jag är egentligen. Så vi vet ju inte så mycket om hennes politiska inställning, men om nu det stämmer så, och det vi har sett hittills också, det är ju ändå att hon är väldigt, väldigt kritisk mot Putin, och hon lär ju kunna bli ännu mer kritisk, så att visst, hon har potential för att bli Putins värsta fiende, skulle jag säga. Joakim, hur ser hotbilden ut mot henne? Hotbilden är ju, det går ju inte att säga egentligen, men man kan ju förmoda att den är extremt hög. Den här hotbilden mot henne, och sen har vi ju också andra, det finns kvinnliga journalister från Ryssland som har råkat ut för olika förgiftningsförsök i Västeuropa. Och vi har ju flera olika personer som har drabbats, till exempel Litvinenko som dog av polonium 2010 för ett drygt decennium sedan. Så att det här är ju liksom en tradition som Ryssland och tidigare Sovjetunionen håller på med. Alltså, Stalin lät ju mörda Lev Trotskij med ishacka i Mexiko redan 1943, så att det här håller de på med och det lär de fortsätta med, och Julia är verkligen hotad av det här också, skulle jag säga. Du berättade tidigare att hon bara här för några veckor sedan var i både München och i Bryssel, men vet man var hon befinner sig? Nej, det vet man inte riktigt, och det är ju någonting som hon sannolikt försöker hålla väldigt tyst om var hon är. Men hon kan inte åka till Ryssland? Nej, det skulle jag säga, att då kommer hon gripas ganska omgående. Det är snart val i Ryssland. Vad skulle behöva hända för att oppositionen skulle kunna få makten i Ryssland? Ryssland har 145 miljoner invånare, och 4 miljoner av dem tillhör säkerhetsapparaterna, alltså säkerhetstjänsterna och polisen. Och de är ju som fångvaktare i detta land idag, och är otroligt brutala. Så att den chansen är ju minimal att oppositionen ska kunna ta över för närvarande. Hur ser den ryska oppositionsrörelsen ut nu utan Alexej Navalny? Det finns ju olika, till exempel en av de mest kända vid sidan om då antikorruptionsfonden, som ju Julia Navalny verkar leda för närvarande, så finns det ju några kända namn. Till exempel den mest kända är ju Mikhail Khodorkovsky. Oligark som, eller ja, ex-oligark som sattes i fängelse av Putin när han uttryckte en vilja att ställa upp i presidentval mot Putin. Och han satt ju fängslad i 10 år och släpptes i samband med Sochi OS som någon slags goodwill-gest 2014. Och det finns andra namn också. Men som jag sa tidigare, det är ingen stark rörelse eftersom de är ganska splittrade, och det finns liksom olika personliga misshälligheter mellan dem som gör att de inte är någon stark rörelse. Efter allting som har hänt, finns det en risk att motståndet mot Putin minskar i Ryssland? Det har ju minskat kraftigt sedan kriget började för 2 år sedan på grund av väldigt hårda lagar som, med vars hjälp som nu över 1000 personer sitter som politiska fångar i Ryssland. Och det kan säkert bli ännu värre nu. Putin har ju, han ser ju historiskt hur Stalin mördade miljoner. Och man kan ju tänka sig, jag menar, Stalin var ju förmodligen paranoid, och det är ju sådant som diktatorer brukar bli, för att de vet ju såklart att det som jag gör, det är inte något som, det är väldigt många som inte gillar det, och får de chansen att mörda mig så kommer de nog försöka. Så därför kan man ju i värsta fall tänka sig att han kommer att börja mörda flera av de här, helt enkelt ta livet av andra politiska fångar.
Julia Navalny träffade, som du sa, USAs president Joe Biden i förra veckan. Kan det som hände hennes man få omvärlden att på något sätt stötta den här rörelsen? Ja, det skulle ju kunna bli så. Vi ser ju redan liksom tecken på det, eftersom USA till exempel har ju antagit nya sanktioner mot ryska personer, till exempel direkta sanktioner mot Putin som man inte har då lagt tidigare. Och det är ju sånt som EU också kan tänkas göra. Men problemet är ju också att det finns så mycket krafter som är emot det här, som Trumps maga republikaner, som ju är mycket mer intresserade av vad som händer vid gränsen mot Mexiko än vad som händer mellan Ukraina och Ryssland, och ännu mindre av intresserade av oppositionen i Ryssland. Donald Trump har ju knappt uttalat sig om Navalny efter att han dog. Så att man kan hoppas att omvärlden kommer att börja bry sig mer, men det är väl kanske bara en from förhoppning än så länge. Vad tror du att Julia har för förhoppningar om framtiden? Jag tror att hon verkligen vill slutföra det som hennes make började, det vill säga kämpa för och uppnå ett demokratiskt Ryssland där människor kan leva i fred och frihet. Och hennes vilja att göra det har ju säkert stärkts, för att hon vill inte känna att hennes make dog förgäves. Tack för idag, Joakim. Tack. Sist här, Joakim Karpner, reporter på Aftonbladet. Jag heter Jenny Ågren och du har lyssnat på Aftonbladet Daily. Vi kommer ut med nya avsnitt på vardagar, så följ oss gärna i Aftonbladets app så missar du inga avsnitt. Vill du tipsa oss? Ja, då kan du mejla oss podcast@aftonbladet.se. Vi hörs snart igen. Hej då! På servicefinder.se kan du enkelt jämföra och hitta hantverkare, så du slipper det här nästa gång du ska fixa hemma. Det kan väl inte vara så svårt att riva ett badrum själv? Kan vi inte bara ringa en hantverkare istället? Nej. Alltså, jag lovar, jag kan det här. Vi skruvar bort det där. Och sen, extra rör behöver vi inte ha. Så det där tar vi bort. Nej. Älskling, vänta. Vad heter den där tjänsten där vi kan jämföra hantverkare, sa du? Service Finder förmedlar seriösa hantverkare och andra proffs när du behöver hjälp hemma med stora såväl som små projekt. Bland annat allt som rör renovering, snickeri, måleri och VVS och eljobb. Lägg ut och beskriv ditt uppdrag på servicefinder.se. Det är helt gratis och tar bara några minuter. Du får snabb kontakt med duktiga hantverkare och kan jämföra offerter och omdömen. Du kan till och med chatta med företagen i lugn och ro innan du väljer det företag som känns bäst för jobbet. Så besök servicefinder.se och få jobbet gjort. Millions of people have lost weight with personalized plans from Noom, like Evan, who can't stand salads and still lost 50 pounds. Salads generally for most people are the easy button, right? For me, that wasn't an option. I never really was a salad guy. That's just not who I am. But Noom worked for me. Get your personalized plan today at Noom.com. Real Noom user compensated to provide their story. In 4 weeks, the typical Noom user can expect to lose 1 to 2 pounds per week. Individual results may vary. Du har lyssnat på en podcast från Aftonbladet. Ansvarig utgivare är Lena K. Samuelsson. When you wake up well-rested on a great mattress, everything becomes clear. Huh, I do make everything about me. Things you missed when you were tired finally reveal themselves. My passport is in the pocket of the duffel bag I took to Mexico. At Mattress Firm, we know the right mattress matters. We also know that price does too. So if you see a lower price somewhere else, we'll match it. Plus, you get free and fast delivery. Shop in-store or online at mattressfirm.com. The right mattress matters. We'll find yours. Restrictions apply. See store or website for details.